Hallå alla och välkomna till GeoGuessr avsnitt 100. Vi har nu gjort 100 stycken GeoGuessr videos i hela världen, men stor del har ju varit i Sverige, och därför ska vi idag köra de 100 största svenska städerna. Och det ser ganska kul ut om man kollar det här på kartan. Jag har gjort det här själv så att man ser här hur det ser ut ungefär. Det kommer vara 5 då slumpmässiga städer i Sverige. Vi sätter helt enkelt igång. Här är vi. Vi är i en rondell. Vi börjar i en rondell. Vilken start. Intersport, Netto, ÖoB. Jag tror att Netto har vi gått i konkurs. Så att det här är en gammal bild. Men är den kvar? Nej, nu är den borta. När man åker lite åt sidan, då försvinner den. Jag har precis återställt hela min dator, så att är det något knas under den här inspelningen så är det därför, för att jag vet inte om jag alla mina inställningar är tillbaka. Men låt oss försöka att hitta någonting som kan hjälpa oss i den här challengen. Jag kan också göra så att om det är rundor som jag har kört i GeoGuessr, typ men vi kör Linköping till exempel, då kan jag länka dem i beskrivningen så får ni se alla rundor i Linköping om ni kommer från Linköping och vill se flera. Men vi börjar ju här, Musikpalatset. Okej, och så har vi Filipstadsvägen, ja, Bergrumsvägen, Stockholm, Nora, Oslo, Degerfors. Men okej, vi är ju på någon motorväg här. Rosendal, Bofors, Nobelmuseet. Ja, jag vet inte hur mycket det där är till hjälp dock. Jag vet ju att det finns ett Nobelmuseum i Stockholm i Gamla stan, men det känns ju så här, ja, oddsen att vi är i Gamla stan är inte så höga. Bofors huvudkontor, Bofors. Är Bofors en stad? Det står Bofors ganska mycket. Dock känns det här väldigt stort. Alltså så att man borde ju liksom känna igen sig, tänker jag. Eller? Centrum. Alltså jag tänker vi åker mot centrum. Turistbyrå. Okej, det är, eftersom vi är i centrum nu så tar det ju bort lite att vi är i Stockholm, va? Vi har blåa bussar. Då tror jag att det är Västtrafik. Och så har vi kommunstyrelsens hus här. Men det står tyvärr inte vilken kommun. Här kanske det står Karlskoga kommun. Karlskoga, är jag dum i huvudet om jag zoomar in på det? Kanske. Vi kan ju springa runt här, annars så tänker jag att vi går igenom hela Sverige typ och letar efter Karlskoga. Gullig liten stad i alla fall. Just det, Finlandskonsult. Okej, okay. Ja, det varit bra med något annat här. Åta, Flextrafiken. Vänta, okej, där står det Karlskoga. Jag tror att det här var den blåa bussen jag såg förut, så att vi är kanske inte i Västtrafiksområdet. För att jag tänkte det. Alltså fy fan, vilken ful tänk att köra runt med den där. Usch. Men okej, Karlskoga. Där är det ju. Jag scrollade bara upp för jag tänkte på att det var nära Stockholm. Men det där är väl Karlskoga. Jag tänker Karlskrona, men det är inte Karlskrona, det är Karlskoga. Skoga. Okej, okay, så nu då, nästa steg är att hitta lite gatunamn. Vi har inte kört Karlskoga faktiskt, så att den kommer jag inte lägga ner i beskrivningen. Det är typ den enda staden, känns det som jag inte har kört. Men GeoGuessr lyckades på något jävla vänster. Jag vill ju se några gatunamn, för att jag tror att det kan vara ganska lätt om man hittar gatunamn. Lovisalundsvägen, okej. Okay. Lovisalundsvägen, och så kanske vi är där då. Där är det någon bro. Där har vi ÖoB. Yes, snyggt. Tillbaka till start. Och vi pekar lite mot det här hållet. Vi gissar. Där har vi det. 5 meter, 5000 poäng. Vi lyckades. Snyggt hörni. Vi gjorde det. Applåder. Ett litet fyrverkeri. Snyggt. Vi går vidare till nästa runda. Boom. Här är vi. Fan. Alltså jag känner ju tyvärr inte igen mig på något sätt. Jag tänkte, det borde ju vara någon runda man typ Katrineholm begravningsbyrå. Ja, då är vi ju Katrineholm. Tyvärr vet jag inte var Katrineholm ligger, men jag tror att det ligger vid vattnet. Typ här någonstans. Jag trodde verkligen att det låg vid vattnet. Okej, vad har vi för bussar då till att börja med? De är gröna, Sörmlandstrafiken. Okej, okay, så vi är inte här nere. Alltså när jag tänker Katrineholm, jag tror att det är för att jag blandar ihop med Karlskrona. Men jag tänker att det är liksom nära vattnet. Ska vi zooma ut och se? För att jag tänker, det här är ju ett sätt att göra det här på. Lite fusk egentligen, men att kolla typ så här. För att nu ser man ju typ de flesta städerna. Men jag ser inte Katrineholm här. Så jag tror att vi får ha typ den här storleken. Så får vi gå igenom Sverige. Eller vad man ska säga. Sörmland. Det ligger väl ändå här uppe. Där är det. Katrineholm. Snyggt. Katrineholm. Vilken plats. Vi lägger den där. För att det där är väl stationen. Ser det ut som.
Katrineholm, undrar jag, har jag varit i Katrineholm? Det har jag nog 100% varit. Jag tror att till och med att jag har varit i Katrineholm, alltså i staden. Jag har inte bara åkt förbi med tåg. Ja, ingen minne av det dock. Tyvärr. Sjukt att 2 av 5 runder har jag inte spelat än så länge. Det känns faktiskt lite overkligt nästan. Men okej, vi ska tillbaka till start här. Ska vi se, var är vi lite mer exakt? Det är någon underpassage här. Och där ser man ju också det. Jag tänker att vi ska gå på det i alla fall. Här är det någon slags underpassage. Kan vi vara där då? Ooh, det här är jobbigt. Finns det något annat underpassage? Vi skulle för sig kunna vara där. Det känns mer troligt, va? Tror jag. Ser vi att det är Åhléns där? Åhléns, ja. Snyggt. Nice. Fint. Kul att vara i Katrineholm. Igen, kommer inte vara någonting som är nere i beskrivningen för att jag har inte kört det. Men det kanske blir att jag får köra de här platserna. Och så kanske jag kan lägga ner i beskrivningen i efterhand om jag kör de här platserna. Men okej, vi gissar på det där. Vad blir det? 9 meter, 5000 poäng. Och där har vi Katrineholm. Fan vad kul. Kul att få se Katrineholm. Väldigt, fick bara se stationen. Men ändå, vi fick ändå se Katrineholm. Och det tycker jag om. Nu går vi vidare till nästa runda. Håll i er. Det här, jag kommer gissa på att det här är en plats vi har kört. Så att vi håller på tummarna. Nu kör vi. Jaha. Här är vi. Felanmälan. Det känns lite typ Malmöaktigt. Fast nej, det gör det inte alls. Jag bara tänkte på den där bussen som är grön. Men kan det vara Sörmlandstrafiken igen? Tydligen är ju deras bussar gröna. Har jag lärt mig nu. Kristianstad. Ja. Zoomar vi in. Jag har fått mycket Kristianstad. Sen vet jag inte fortfarande vad det är tydligen. Uppenbarligen. Men jag tror att det är här någonstans. Jo, där. Kristianstad arena. Och så har vi vatten. Kanske det här då. Vi går tillbaka till start. Så har vi nog gatunamn då. Där har vi det. Man kan inte se vad det står. Långbrage, ja, Långbrogatan. Tillbaka till start igen. Vi är ju typ där. Vi gissar. Boom, 2 meter. Snyggt. Det här går snabbt. Vi går vidare till nästa runda. 2 meter, det tycker jag ändå är värt en, ett konfetti. Konfetti. Ge mig konfetti. Kristianstad, det har vi faktiskt kört. Och ni kan se hela videon i beskrivningen. Jag säger fel hela videon. Jag säger Kristianstad. Så att ni får hålla i er. Vi går vidare till nästa runda. Okej, här är vi. Försöker fatta vad det är utan att ens... Kan det vara typ Jönköping? Vi snurrar lite runt här. Jag bara såg vattnet och tänkte Jönköping. Men vad står det här då? Skylt. Narvik. Oj, helskotta. Vi är kanske i Kiruna då. Är det? Vad har vi här på andra sidan? Centrum. Jo, men visst är vi i Kiruna. Kiruna. Vilken plats. Där är Kiruna. Och så kanske vi är på den här sidan någonstans. För där har vi vattnet. Ja. Men det här är svårt. Var är vi exakt i frågan? Okej. Vi har den här rondellen som jag verkligen känner igen. För att vi har åkt ner till den i en annan video. Vilket är så sjukt. Kiruna för den delen har vi kört. Någon gång i mitt liv vill jag åka till Kiruna. Det vore lite legendariskt. Så att vi får ha det som en bucket list typ. Vi letar efter en Statoil. Eller är det OK? Nej. Okej, Cirkel K i för sig står det där. Hamburgare. Samegården. Där stod det faktiskt Adolf någontingsvägen. Adolf och sen Hjalmar. Det är säkert att jag såg Adolfs Hjalmar och sen Adolfs. Så jag undrar om vi inte är typ här någonstans. Okej, vi går tillbaka till start tror jag. Och så ska vi se, vi är ju där. Nu såg jag, vad sjukt. Det var här jag la min liksom gubbe och så var vi där, eller? Måste väl vara så? Ja, precis. Precis bakom oss, ja. Okej, vi trycker igen. Ska bara dubbelkolla att jag är rätt. Yes, vi gissar. Oh, det här är läskigt. Ja, men titta. 10 meter, 5000 poäng. Vi hade rätt. Det var det som var huvudsaken. Vi går vidare till nästa runda. Jag tror det är sista rundan. Så att nu måste vi få en bra runda. Om ni vill se hela Kiruna-videon, länkat i beskrivningen. Vi kör nästa runda. Titta, vad sjukt. Det här, snabb runda. Det här är ju Stockholm, det ser vi ju. Och det är någon slags brand som har hänt. Jag vill typ gå ner här. Kan man gå ut på... Nej. Det här är ju förstås stadshuset. Det känner vi alla igen. Vackert. Där är den. Fint. Vi kan zooma in ganska snabbt här på Stockholm och sen på stadshuset. Vi är ju typ där skulle jag säga. Vi går tillbaka till start. Ska vi se. Det här blir lite svårare att klura ut. Men jag tror att det där är nog bra nog. Så.
Med det gissar vi. Här har vi det, 3 meter, snyggt summary. Det blev ändå en blandning. Vi fick en nere i Skåne och sen 3 stycken här i lilla klustret i mitten och sen en uppe i Kiruna. Där har vi det. Tack för att ni har sett den här videon. Ha det så sjukt bra, så ses vi i nästa video. Hej Sverige, hej då.